Välkomna tillbaka till Cook Along med Demokratiskolan. Jag heter Marie och det är jag som är projektledare för det Leader-finansierade projektet Demokratiskolan. I den här serien så lagar vi mat på grundläggande nivå och pratar om föreningskunskap. Idag är jag här med min föreningsexpert Therese från Vi Unga. Hej! Och idag har vi också med oss Leo Björklund från Skaraborg Vi Ungas distriktsstyrelse. Jajamensan! Jajamensan! Och det är för att idag ska vi prata om styrelsearbete. Så då behövde vi ha med oss våran in-house-expert. Men först Therese, det är du som är ansvarig för matlagningsdelen. Vad ska vi göra? Idag tänkte jag att vi skulle göra fried rice. För att igår så gjorde jag alldeles för mycket ris. Och det har jag tagit med. Det har svalnat. Det är gårdagens. Och ska man göra fried rice så är det jättebra att ha en eller två dagar gammalt ris. För att annars är det för mycket vätska i. Så vill ni göra det så tänk på det. Gammalt ris ska det vara. Och vi har lite grönsaker. Återigen, man kan ta vilka grönsaker man vill när man gör sina maträtter. Men idag kommer vi ha en morot. Lite vitkål för att det är gott. Salladslök. Sen vill jag ha någon form av protein i det här också. Så att jag har valt kyckling. Och här har jag fuskat lite för att... Det får man. Ja, ja, ja. Så det här är salladkyckling som är stekt innan det lösta affären. Sen har vi ärtor och ägg. För i fried rice ska det också vara äggröra. Just det. Ja. Så det ska vi göra. Mm. Det här är typ det godaste jag vet. Ja, precis. Det här är Maries favoriträtt. Ja, det gud, you're spännande. In for a treat. Ja, för det här är gott. Okay. Och man behöver sesamolja, soja. Mm. Jag har valt en inte så salt soja för att jag tycker jag är bra. Och sen lite olja och steka. Bra. Så det vi ska börja med som ni får i uppdrag här är att du som har lite ont i din tumme, du får skala en morot. Ja, det klarar jag. Och Leo, hacka salladslök. Blir det bra? Det blir så bra så. Tar jag vitkål här. Okej, och medan vi gör det så tänker jag att vi ska börja med att prata lite grann om vad man egentligen gör i en styrelse. För ni som såg det avsnittet som handlade om föreningskunskap vet att varje förening behöver ha en styrelse som behöver bestå av minst 3 personer. Och det är alltså styrelsen som tar hand om verksamheten mellan årsmötena. Ja, hacka allihopa. Och vem är det då som kan sitta i en styrelse? Vem som helst. Vem som helst är faktiskt helt sant. Det finns för vissa föreningar, och är det en väldigt stor förening, en förening som omsätter väldigt mycket pengar, så kanske föreningen själv har krav på vilka som ska sitta i styrelsen. Men det är helt sant det, att vem som helst som är medlem i föreningen kan sitta i styrelsen. Jajamän. Och för dig var det ju så att du har en annan förening, en liten förening inom Vi Unga, vilket har gjort att du har blivit rekryterad till distriktsstyrelsen, där du liksom är föreningsrepresentant. Och en av anledningarna till varför Leo är här idag också, för Leo, vad gör din förening? Bakar. Bakar. Lagar mat. Mm-hmm. Så Leo är ju också vår in-house matexpert. Yep. Det är jag som är klart sämst i det här sällskapet på att laga mat. Så jag håller med. Men du är bra på att äta maten. Jag är väldigt bra på att äta maten. Det är roligare att äta maten. Jag har skalat den nu, vad ska jag göra då? Då kan du få hacka upp den så fint du vill. Jag tar oljan här. I skivor. Du får fullt mandat att göra det här precis som du vill. Vad var det jag just sa? Var är mina matlagningsskills någonstans? Ja, hacka en morot. Du har dem någonstans i kroppen. Ja, någonstans. Okej, jag hackar en morot här. Mm. Okej, vad gör styrelsen? Hittar på olika arrangemang. Ja, vad är det ni brukar göra? Åka runt och sätta upp tält och typ baka. Mm. Sätta upp så man kan vinna priser. Och... Så kort sagt, ordna olika evenemang. Exakt. Det är i princip det som är styrelsens uppgift, beroende på vad som står i verksamhetsplanen. För på ett årsmöte
så sätts en verksamhetsplan. Therese, vad är en verksamhetsplan? En verksamhetsplan, nu är jag lite långt ner på golvet så jag kanske ska ställa mig upp. Ja, gör det. En verksamhetsplan är, precis som det låter egentligen, en plan för hur verksamheten ska vara. Alltså, vad ska vi göra under året? Ska vi ha läger? Ska vi ha kuckelångs? Mm-hmm. Ska vi göra några studiebesök? Exakt. Mm. Och inriktningen. Och för Skaraborgs vi unga så betyder det ju här att det finns beslut om att vi ska delta i olika evenemang, att vi ska ordna läger och grejer. Och det är därför som Leo är ute och sätter upp tält och helt enkelt genomför det som årsmötet har bestämt att ska göras. Styrelsen har också ett annat jätteviktigt uppdrag. Och det är att ta hand om föreningens pengar. För att någon måste se till att pengarna spenderas som de ska. En ideell förening får inte sitta på hur mycket pengar som helst. Men att de hamnar på rätt grejer. Köper in de här tälten och allt vad det nu kan tänkas vara. Och det är också styrelsens uppdrag att ta hand om. Bra. Är du nöjd? Jag vill att du hackar lite fortare. Men... Jag skulle behöva ha moroten alldeles. Ja, hon har inga skills i kort. Nej, nu har jag en önskan att de där också blir upppackade. Mm. Allihop. Ja, kanske inte den där pälsen längst ut. Jag har så mycket åsikter till det. För att inte ha några åsikter alls har vi väldigt många åsikter. Här, varsågod. Nu är moroten klar. Vad bra. Då har jag en fråga till dig, Leo. Jajamän. Vad tycker du är det roligaste med att sitta i en styrelse? Man får komma ut och hälsa på nya människor och se vad de tycker är roligt. Det tycker jag också är det roligaste. Vad tycker du är det roligaste med att sitta i en styrelse? Att man får chans att påverka. Ja. Jag tycker också att det är lite roligt att bestämma. Ja, det gör du. Det är alltid roligt. Så därför fick ju du bestämma över moroten här. Ja, men det tycker jag inte är roligt. Jag vill inte ha någon bestämmande rätt när det kommer till matlagning. Men över en förening så tycker jag att det är lite roligt att bestämma. Ja. Nu tycker jag steka saker. Ja. Så vi vet det. Steak away. Då pratar vi istället om vad mer styrelsen har i uppdrag att göra. Styrelsen ska ta hand om verksamheten enligt verksamhetsplanen. Och styrelsen ska ta hand om föreningens pengar. Se till att de spenderas på rätt saker. Och inte på egna saker. Och inte på egna saker, nej, eller hur? Man får inte spendera sin föreningspengar på vad tusan som helst. Sen så har vi pratat lite om årsmötet. Det här mötet som bestämmer vad det egentligen ska hända i föreningen. Och det är ju faktiskt också styrelsens uppdrag att planera och genomföra ett årsmöte. Ja. Se till att alla medlemmar blir kallade. Och man kan inte se till att de dyker upp, det får man helt enkelt bara planera tillräckligt roligt och trevligt årsmöte så att de vill dyka. Ni får godis. Exakt. Det är så vi brukar köra i alla fall, eller vad säger du? Massa ton godis. Mycket godis på årsmötena. Snyggt! Fick inte jag den? Nej. Tack så mycket. Och nu då, Therese? Nu? Mm. Ja. Nu hackade ni så himla fort. Ja, men du stressade mig. Ja. Jag är snabb i matlagning. Ja, så kan det bli. Jag ska steka lite grönsaker och det är ganska snabbt färdigt. Bra. Det här går fort. Då pratar vi lite grann om, vi pratade om styrelsens uppdrag så länge. Det är också styrelsens ansvar att, du var inne på att ni var ute på olika evenemang och grejer. Mm. Det är styrelsens ansvar att vara föreningens ansikte utåt. Mm. Så, och representera och prata med andra som är intresserade av vad ni håller på med. Ja. Ja. Då gäller det att man är trevlig. Oh ja, men det brukar jag vara. Ja, du är trevlig. Jag skulle säga 99,7% av tiden. Ja. Ja, när du inte retas med mig. Men mot alla andra. Och det är också styrelsens uppdrag att ta hand om medlemmarna som är med i föreningen. Och som i ditt fall, när det finns en massa olika föreningar som liksom ligger under distriktet, så är det ju ert uppdrag att ha kontakt med föreningarna och svara på deras frågor och grejer. Jajamensan. Det är ganska mycket uppdrag med att vara en styrelse. Oh ja. Ha? Men det som är bra är att man brukar vara fler än en person. Eller man måste ju vara minst tre. Men oftast så är man ännu flera. Och i styrelsen så har personer olika roller. Vad är du? Jag är ju ledare, va? Du är ledamot. Ja, ledamot. Ja, precis. Och det är ett sånt där lite flummigt uppdrag. Ja. Ja. För det finns i en styrelse, man måste ha en ordförande. Man måste ha en kassör. Och sen personer som inte har ett liksom specificerat uppdrag brukar kallas för ledamöter. Och det är det du är. Amen. Vad kan det innebära? Man säger till, man kan fråga så här, vi vill göra det här och det här, och så tar de upp det och så får vi se vad som händer sen. Så söker de och så.
Mm-hmm. Helt sant. Och en ledamot kan ju liksom ha lite vad som helst för uppdrag. Du kan få till exempel att du har ganska ofta varit evenemangsansvarig. Och eftersom Leo är bra på att baka så kanske vi också tänker utse dig till fikaansvarig. Mm. Men en ledamot är alltså någon som inte av årsmötet har fått en bestämd roll. Det är inte årsmötet har sagt Leo ska ta hand om det här, utan Leo har fått en styrelseplats och sen så får styrelsen liksom sinsemellan bestämma vad det är du ska göra medan du gör det. Vem är det som är ordförande i distriktet? Mio, va? Mio. Och ordförandens roll är ju framförallt att samordna styrelsearbetet. Det är liksom den som är frontpersonen, kanske man kan säga, men det måste inte nödvändigtvis vara ordföranden som är ute och är ansiktet utåt för föreningen, utan det kan också vara någon helt annan som får det uppdraget. Men det är ordförandens ansvar att samordna arbetet i styrelsen. Säga till Leo att, hörru du, nu får du fixa lite fika, annars så får vi inget fika. Jag löser. Du fixar det, det har vi fullt förtroende för. Var det bra? Ja, nu ska jag mjuka grönsaker. Ja. Nu ska vi ha ägg. Puttar man det här åt sidan. Och så gör man en äggröra där. Sen tjongar man ihop alltihopa igen. Och häver i riset. Okej. Okay. Leo, tjongar du ett ägg? Tjonga tre ägg. Tre ägg? Ja. Men du kan börja med ett. Du behöver inte tjonga allihopa samtidigt. Nej. Och nu blev jag lämnad här. Men eftersom vi konstaterade att matlagning inte var min starkaste sida så är det kanske lika bra. Då kan jag berätta om vad en kassör gör i en förening. För det är den andra rollen som måste finnas. En ordförande, en kassör och så minst någon till. Och kassören, det är den som har ansvaret för att redovisa pengarna. Det är styrelsen tillsammans som bestämmer hur pengarna ska användas utefter vad årsmötet har bestämt. Men det är kassören som måste se till att allting skrivs upp och att det i slutet av året stämmer. Att man har fått in så här mycket pengar, man har fått ut så här mycket pengar, det finns kvitton för det. Och helt enkelt hålla koll på föreningens ekonomi. Det tycker många är en lite läskig roll. Men jag tycker att det är kul. Vad tycker du om pengar? Det är väldigt roligt faktiskt. Det är roligt med pengar. Man kan hitta på mycket med pengar. Man kan hitta på mycket med pengar, ja. Men tycker du att kassören känns som en läskig roll? Ja, kanske mer viktig kanske. Ja, man har ett särskilt ansvar när det är, och speciellt när det är en förening med ganska mycket pengar. Oh ja. Är det en förening som har liksom 200 spänn i en liten låda så behöver man kanske inte vara så stressad över det. Mm. Men det är många som tycker att just kassörsrollen är läskig. Therese till exempel är jätterädd för kassörsuppdrag. Rädd kanske är en överdrift, men jag tycker inte att det är så kul med siffror. Nej. Nej. Så att jag föredrar ju att antingen vara ledamot eller ha ordföranderrollen, för jag tycker om ordning och reda. Ja, och det är bra att ha då. Jag gillar kassörsposten, för att jag tycker att det är ganska så skoj med siffror. Och det är inte alls så himla läskigt som många tycker att det är. Nej. Nej. Och tycker man att det är läskigt, eller att man har fått en kassörsroll och känner jag vet inte vad jag ska göra, för jag har plötsligt, då ska man ju kontakta oss, för att vi hjälper jättegärna till. Och lära ut detta. Mm. Och sen kan man också ha en sekreterare, om man vill. Det är ingenting man måste ha, men många föreningar väljer att ha en sekreterare. Och det är alltså någon som tar ansvar för att beslut och sånt skrivs upp. Har ni en sekreterare? Paulina. Paulina brukar sekretera, ja. Men det är som sagt någonting som man kan välja att ha. Vill man inte det så struntar man i det. Det man däremot måste ha, det är en revisor. Vet du vad en revisor gör? Nej. Nej. Det bör du veta, så det ska du få lära dig nu. Jag kanske vet, men jag glömde på. Ja, precis. Det är såna här krångliga ord som man inte kommer ihåg. En revisor, det är den som granskar ekonomin inför årsmötet. Så att ni i styrelsen, ni gör er grej. Ni gör rätt förhoppningsvis. Eran kassör skriver ner allting och ser till att det finns kvitton på allt. Och sen så tar kassören alla de här papprena, skickar iväg till en revisor som kollar, stämmer verkligen det här? Läser igenom alla era styrelsemöteprotokoll och säger, har styrelsen faktiskt gjort det som årsmötet bestämde att styrelsen skulle göra? Det är det som en revisor gör. Och det måste man också ha i en förening. Och det handlar helt enkelt om att det ska vara någon som inte
sitter i styrelsen som också kollar att styrelsen gör det de ska. Mm. Det är bra. Det är väldigt bra. Ja. Annars så skulle en styrelse kunna göra i princip vad som helst. Och om det inte kommer en massa folk på årsmötet och ifrågasätter det, så kan de till exempel, då kan det bli så som du var inne på, att man tar pengarna och använder saker till att köpa en bil eller någonting helt annat till sig själv. Som Liseberg. Liseberg kan ju dock ha en mänsförening att göra om man väljer att åka dit tillsammans. Men om du personligen väljer att åka till Liseberg utan att tala om för dina föreningskompisar, det kanske inte är någonting föreningen bör bekosta. Det är inte schysst heller. Det är inte så schysst, nej. Och det är det som revisorn kollar sen. Då kommer han sitta där och titta. Varför har jag en faktura här på 100 000 från Liseberg som det bara står Leo överallt? Det kan inte stämma. Nej. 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 Nu tänker jag dyka ner här igen. Ja, varsågod. Jajamän. Kom ner, kom ner. Och det jag gör här nere är att plocka från tallrikar. Ja, mycket spännande. Mm. Mm. Nu har vi 2 stycken där, så vi behöver bara en till. Ja. Kycklingar är det sista som går i. Har du gjort äggröra redan? Ja. Gud vad snabb du är. Ja, men äggröra tar bara 1 minut. Jag känner att jag inte har bidragit så mycket till den här matlagningen. Jag har skalat en morot. Jag hackade grönsaker, det var jättebra. Vi är så duktiga på att hacka grönsaker. Det ska inte vara för svårt. Okej, då vill jag prata lite om styrelsemöten. Mm. Vad händer där? Vi pratar om det vi har gjort förra året och vad vi kan göra nästa året. Och... Exakt, precis. Kollar av läget, vad är det som händer i föreningen? Planerar verksamhet och tar viktiga beslut. Om det är någonting som behöver att nu inser vi att den här Lisebergsresan som står i våra verksamhetsplan, den kommer bli mycket dyrare än vad vi trodde, så vi bestämmer att vi behöver skjuta till lite extra pengar. Då måste det finnas ett protokoll, alltså det måste ha skrivits upp, så att när revisorn sen kommer och kollar och ser att oj oj oj, här blev det dyrt till Liseberg, då kan man gå och titta i styrelsemötesprotokollet och se att fast styrelsen bestämde att det skulle skjutas till lite extra pengar. Så då behöver man ha styrelsemöten. Mm. Och man planerar också årsmötet på sina styrelsemöten. När man bjuder in alla medlemmarna, se till att det går ut en kallelse så att alla medlemmarna vill komma. Minst en vecka innan. Ja, det beror på vad det står i en stadgar. Jo. Ja, men som tumregel ska man säga definitivt minst en vecka innan. Men i stadgarna, alltså reglerna för ens förening, och titta vad fint, så står det ofta om det är 1 vecka eller 2 veckor eller 1 månad eller vad det kan tänkas vara. Och vi kommer att göra ett avsnitt där vi pratar bara om årsmöten också. Det här stora spännande mötet där man bjuder in alla föreningar, eller alla medlemmarna i föreningen. Det kanske vi kan bjuda in någon till också. Jajamän! Ska vi se om vi har någon lokal årsmötesexpert som vi kan dra hit. Paulina. Paulina kan vara årsmötesexpert, ja. Tack så mycket. Byter jag ut dem mot dina farliga knivar? Mot mina farliga knivar, får jag inte ha dem längre? Nej. Tråkigt. Mm. Therese, vad tycker du ska hända på ett bra styrelsemöte? Fika. Fika. Det är viktigt. Alla ska få komma till tals. Alla som vill prata ska få prata. Mm. Och det är ju faktiskt ordförandes roll att se till att det händer. Det är helt sant. Att man... Men är rättvis. Mm. Att är det någon som pratar jättemycket, men då kanske man ger den lite begränsad tid. Om den sitter och pratar i 10 minuter. Mm. Och ingen får komma till tals. Då kan man kanske sätta en klocka. Att nu har vi 2 minuters rundor. Och det tycker jag är någonting som är jätteviktigt på ett möte. Att alla ska få säga sitt. Även om man inte är så snackig från början. Så ska man ändå få chans att säga sitt. Mycket bra. Den gillar jag också. Att man kör rundor där alla får komma till tal. Så att man ser till att alla känner att de har fått lyfta det de vill. Mm. En sked, vad fint det här blev. Vad bra jättefint att du tycker det. Eftersom det här är din favoritmat. Ja, så it better be good. Kan du berätta vad du hällde i? Du stekte liksom saker här borta och så hände det grejer. Ja, och... jag stekte ju det som ni hackade. Så det är... stekt morot, stekt vitkål som är strimlad, och så är det frysta ärtor. Så steker man det i lite olja. Sen har man i ris, så steker man det också. Och då har man också i sin soja och sin sesamolja.
och blanda runt. Och sen har jag då haft i kyckling. Mm. Den var ju färdigstekt. Mm. Hade man valt att ha en kyckling eller ett annat protein som inte var färdigt, då hade man börjat med det. Stekt först, tagit ur pannan och låtit det vila under tiden som man gör grönsakerna och riset. Mm. Och sen har jag hällt upp det här i en skål och toppat med salladslöken som Leo hackade. Nu glömde du ägget. Vad sa du nu? Du glömde ägget. Ja, just det. Leo hade också bra, i tre ägg. Ja, det är bra att han är här och håller koll. Aha. Det är också äggröra där i. Och det äggröran har jag inte använt om mjölk, utan det är olja och vispat ägg. Mm. Det är det. Får vi äta nu? Ja. Du är så sugen redan. Alltså äta ju det jag är bra på. Då får jag ta din tallrik. Mm. Tack. Jag vill ge ett tips. När man jobbar med en styrelse så är det ju ofta en del saker som liksom händer under året. Till exempel om man har läger inplanerade, det brukar ni hålla på somrarna. Man ska ha årsmöte, det står också i stadgarna, ens regler när man ska ha det. Och det kanske är andra saker som händer under året. En bra idé är att rita upp ett årshjul och se vad är det egentligen som händer i våran förening under året. Vad händer i januari, vad händer i september, vad händer där? Och då kan man liksom få en uppfattning om, ja men är det jättemånga grejer som händer i september, då måste vi kanske se till att vi inte tar så mycket semester där precis innan. Eller så att man har ett hum om när det ska hända grejer, att det inte plötsligt är september och man står där och varför händer allting på samma gång, jag var inte beredd. Mm. Årshjul är ett riktigt bra tips. Det är det. Mm. Bra val. Mm. Det tycker jag också. Mm. Nu tänker jag smaka på det här. Det tycker jag att du är helt rätt. Det är nog jättevarmt, ja. Mm, det var gott. Mm. Det här är supersnabb lunch. Och det var en väldigt bra lunch. Och smart, eftersom vi har tagit vara på resterna. Exakt. Dina rester. Klimatsmart och hållbart. Mm. Sen kan man ju variera grönsakerna man har i och ta sånt som är i säsong. Det är ju inte riktigt säsong för morötter än. Vitkålen börjar komma. Salladslöken finns. Mm. Mm. Väldigt gott. Snart kommer vi kunna hämta saker från dig. Mm. Mm. Okej, okay. Jag tänkte prata om en sista grej innan vi ska avrunda det här om äta i lugn och ro. Hur behåller man engagemanget i en styrelse? Hur får man med sig folket? Alltså vad gör man om, man känner att nej, men det här var inte en så kul styrelse att sitta i? Hur kan man jobba då? Då gör man något kul tillsammans. Man frågar alla, vad vill ni hitta på? Mm. För det är ju faktiskt en skitviktig grej. Att man som styrelse känner sammanhållning. Mm. Att det här är någonting som vi vill göra ihop. Att vi vill göra något bra med detta. Mm. Hur går det för er, tycker du, Leo? Väldigt bra faktiskt. Ja, ni gillar varandra? Ja. Mm. Det är vilken tur. Vilken trevlig ändå. Styrelse. Men det kan jag vittna om att man i styrelser, en styrelse som känner att men, vi tycker om varandra, både personligt men framförallt att vi tycker om att jobba ihop, att vi funkar tillsammans, och ganska ofta att man har en bra ledare, alltså någon som ser till det här, ser till att alla får komma till tals. Lever du? Jag lever. Och ser till att alla känner sig värdesatta, det är viktigt för att man ska vilja fortsätta göra. Och som Therese var inne på, dö inte nu Leo, det blir så himla tråkigt. Att man gör roliga grejer tillsammans. Att det kan vara mer än bara nu ska vi sitta och ha styrelsemöte och bestämma om det här. Att man kan faktiskt sitta på kul grejer ihop. Mm. Ja, men som ni har en bak- och matförening, men åk på en matmässa. Gör något skoj. Nej, jag vet. Ni har bytt namn. Men det ni gör är ju bakar och lagar mat. Jo. Mm. Och då kan man ju göra någonting kul på temat som man håller på med. Mm. För det tycker ni ju allihopa om. Oh ja. Och en förening som håller på med kaninhoppning kan åka på en kaninhoppningstävling. Eller något annat skoj. Till exempel. Till exempel. Exakt. Precis. Och sen så vill jag också tipsa om, igen, lite som jag var inne på, om man tycker att det är en viss styrelseroll som känns läskig. Känner man att hela en styrelse är lite ny på det här, då är ju faktiskt vi unga skitbra på att utbilda styrelser. Och vi har utbildningar som är anpassade från allt från lågstadieelever upp till 90+. Så man får det man behöver. Och åldern är inte alltid det heller som sätter hur erfaren man är. Man kan ju vara
10 år och suttit i styrelse i flera år. Och man kan vara 65 och blivit nybliven pensionär och känner att ja, men nu kanske jag ska sitta i en styrelse och engagera mig. Då har vi utbildningar som går att anpassa till allas kunskapsnivåer. Mm. Och även vad man tycker är skoj. För jag tycker det är viktigt att man har roligt samtidigt som man lär sig. Då är det mycket lättare att kunskapen också går in. Och har man inte en bjunga nära sig så kontakta närmaste studieförbund. SV har massor med utbildningar för att hjälpa olika styrelseposter och att hjälpa hela styrelser att komma igång. Mm. Så det finns hjälp att få. Ta det. Nu tänker jag att vi får sätta oss och äta. Vi äter. Och Leo, var det gott? Jajamensan. Vad bra. Mycket bra. Tack mycket för att du ville vara med. Vad roligt att du ville komma och prata och hacka lök med oss. Ja, men då säger vi väl tack då. Då säger vi tack. Hej då.